Men du är uppväxt i Västerås och vad jag vet så i alla fall delvis under skolperioden så var du lite mobbad och en del hade åsikter om det och sådär. Mm. Kunde du använda det då också? Du säger att du alltid kunnat försätta dig i trans. Kunde du då stänga ut allting när det var tufft så att säga och försätta dig i trans i sådana situationer? Ja, eller man kan säga att jag var annorlunda och inte mobbad på det sättet. Mer annorlunda för att jag växte väl upp snabbare än alla andra, så att vi var i olika faser. Alla andra barnen, jag tyckte att alla andra barnen var alldeles för larviga, för jag var redan mogen. Mm. Så att det var det som gjorde att det var klaffigt liksom, så att de tyckte jag var konstig och tyckte de var konstiga liksom. Och det gör ju att man blir lite utanför så. Men vad har du lärt dig av det? För att om man tittar på ditt kroppsspråk nu, du sitter tillbaka lutad, du är en cool person. Men verkligen, du andas självsäkerhet tycker jag. Du sitter. Ja, men det tycker jag, utstrålning. Är det någonting som du har... Ja, är det en konsekvens bland annat utav när de tyckte du var konstig i plugget? Liksom? Alltså att du var tvungen att liksom vara dig själv på ett sätt och hitta dig själv och du struntar i dem på något sätt? Mm. Sådär. Ja, dels det. Men sen så, jag tror att har man varit med om en hel del i sitt liv liksom, då, och det verkligen har gått upp och ner och man har, vad ska jag säga, kanske förlorat allt, fått allt, verkligen upp och ner, så blir det inte så big deal. Vi alla liksom, ja, alltså, som exempelvis nu så är det, I'm enjoying this. Liksom. Jag tycker att vi har en nice konversation. Mm. Det är inte sån... Saker och ting är inte så på så blodigt allvar för mig. För att man har ju sett en hel del i sitt liv. Liksom. Kan du berätta någonting du sa när man har förlorat allt och när man har fått allt? Alltså, när det har varit som jobbigast, hur har det sett ut då? Ja, det var en period i mitt liv då jag inte hade någonting liksom där, liksom, knappt en spänn på kontot liksom, men man ändå hankade sig fram liksom, och var tvungen att någonstans se saker till väldigt positivt. Alltså, så att jag har haft väldigt mycket och förlorat alltihopa på grund av val i mitt liv och så, liksom, vilket gör att då får du känna på hur botten känns och topparna. Liksom. Men nu är du i toppen eller i alla fall på väg dit. Är du rädd för att halka tillbaka igen då? Nej, inte ett dugg. För det jag menar, det som är så himla bra, det är att har du varit i botten så vet du vad det handlar om. Du fattar också lite grann hur livet funkar. Liksom. Saker och ting går upp och ner. Och förändring för mig, ett tag i mitt liv så var jag väldigt rädd för förändring. Men eftersom att det har varit så otroligt mycket förändring och skiftningar liksom, så har jag blivit van vid det. Så att förändringar skrämmer inte mig. Men vad tänker du då? För du är ju väldigt hyllad nu och så. Kan du tänka då när du läser dem där, när du ser dem där och när du känner de där människorna som dunkar i ryggen nu att ja, ni är med nu liksom. Men är ni med om det inte går bra sen? Och kan man bli lite sådär cynisk då kanske? Eller? Nej. Nej, faktiskt inte. Jag har en klick människor som finns i mitt zonet, liksom min familj och några av mina vänner. Liksom. Man kan räkna dem med fingrarna, men det här är människor som jag håller varmt om hjärtat och det är dem jag söker tröst hos eller trygghet eller liksom. Jag kan inte sätta det ansvaret på alla andra liksom. Jag vet att du benämner din mamma som en krigare i princip. Mm. Hon har betytt mycket för dig och betyder mycket för dig. Ja, kommer hon att hänga med till Baku? Absolut. Min mamma är en riktig krigare, du vet. Hon kommer verkligen. Hon är en krigare och hon är en inspiration för att hon lever som hon lär. Och det är hon som har lärt mig att sky is the limit. Du kan göra vad du vill. Så länge du jobbar. Liksom. Och vissa barn de lyssnar på sina föräldrar. Vissa barn tittar på vad föräldrarna gör. Och min mamma är verkligen ett exempel där jag kan se var hon kommer ifrån. Och vad hon är idag. Hon är precis där hon vill. Där hon ville vara. Och det var en omöjlighet på den tiden. Där hon kom ifrån. Därför så kan man medlemmen säga så här. Okej, okay, om du fixar det så måste jag fixa det också. Med hårt arbete. Så att, ja, hon är en riktig krigare. Och min bästa vän. Mm. Ja, vad härligt. Vilken fint betyg. Bättre än så kan det inte bli, eller hur? Nej, I'm the lucky one. Ja, men hon också. Ja, faktiskt. Jag måste hålla med om att det är hon. Du har satt ihop en alldeles grym spellista till våra tittare på tv4.se. Bland annat Björk är med. Hur mycket, alltså det är självklart att musik betyder mycket för dig, men hur mycket låter du dig inspireras av annan musik? Inte så mycket, om jag ska vara helt ärlig. För att inspireras jag för mycket så har jag märkt att det finns tendens till att man hör det i min musik. Och jag vill hålla det så rent och så mycket mig som det bara går. Men just med Björk, så det jag gillar mest med henne det är att hon...
precis som man själv hamnar i det här trans state of mindet liksom, när hon performar liksom, och hon skapar helt vackra melodier. Du, stort, stort lycka till. Du är en cool person. Tack! Glöm inte det. Det var Loreen det. Hon kommer bjuda på Euphoria senare. Missa inte det. Det är en bidraget hon kommer.